komma där och stanna i tiden, kassetten! Ja, hej och välkommen till Fig Whippy, jag som är Figgen, det är du som är Whippet, Whippet, hej på det, Whippet. Nej, du skojar. Nej. Åh, gud. Nu är det Space Jam. Jag menar, hej. Kommer du ihåg den filmen? Nej, rökelsebarn. Ja, det gjorde jag, ja. Och, hej. Hade jag vetat att det var dunk, hade jag kanske... Väl? Lagt upp med lite rökelsebarn. Rökelsebarn. Han fick vad han ville med sin hatt. Nej, men du. Jag får lägga upp med. Ja. Men, skit på mig. Jag har redan 7 slag. Du kan kanske. Tack. Åh! 7 slag. 7 slag. Jag tycker att jag borde ha hål i ett där. Men det har jag inte. Åh, herregud. Jag fick 5. Varför sa du inte att vi skulle köra detta? Det är för jag gillar att överraska dig. Oh, jag har en huvudvärk som det är. Alltså, det får vänta nu. Vart är hålet? Du får aligna dina kristaller lite. Aligna mina alinity. Nej. Det tar du jävligt lugnt tycker jag. Ja. Och hej. Nej. Hoppa. Ja då. Birdie nam nam, birdie nam nam, birdie nam nam, vad jag är bra på det här spelet. Varför spelar vi det här? Det var då. Det gör du inte alls. Nej, det gör jag inte. Double bogey, ligger vi lika nu. Double bogey, vet du vad jag började spela för spel? Nej. Path of Exiles. Okej, då har du sett mig spela det tydligen. Nej. Det är uppenbart det. Det var faktiskt inte. Nej. Det var bara en vild gissning faktiskt, för du frågade efter nej, det på Twitter. Fan! Ja, just det, du gjorde. Vad fan får jag fråga då? Om du hade vänner, det hade du inte varit svaret. Idiot. Har du några vänner som spelar på för växeln? Men alltså... Det. Och det var ingen som svarade. Fan! Jag har spelat en del. Men det jag var får lägga upp mig. Men alltså... Jag tror inte att du hade haft svar på min fråga. Om jag kommer inte ens ihåg. Jag ställde den aldrig. Nej, okej. Nej. För det var ingen som svarade. Nej, jag fick svar på den. Aha. Jag har inte spelat på 3 år, kanske. Jag fick svar på den. Så jag antar det har förändrats en del. Det har hänt skitmycket. Och det är ju... Alltså, jag har ju bara kollat upp lite grann då. Ja. Jag kan inte säga att jag vet vad som hur det såg ut för 3 år sedan. Nej, jo, det vet jag ju faktiskt för att jag kollade på det och sa nej. Jag kommer ihåg bara introt att man vaknar på stranden och sen så... Förbanna. Ja, är det väldigt Diablo-esk och väldigt stor ja, alltså det var så extremt mycket skill points. Skitsak samma, folk vet inte vad det är ändå. Nej. I alla fall, gott och folk om basket där, men vad trevligt. Ja. Nej. Det är du som är han Michael Jordan i Space Jam. Aj, puff, nu försvinner min boll hem. Och Space Jam blir översatt då till rymdsynt. Du driver med det. Blev du översatt till rymdsylt? Nej, men om man... Jaha, jag trodde du menade att... Ja. Nej, men helvete! Ja, om man vill vara fjantig, vilket... Jag trodde det var det. Jaha. Nej. Jag tror okay. Den hette Space Jam på svenska också faktiskt. Ja, det hade ju varit... Hade det varit norska så hade det blivit översatt till rymdsylt. Ja, jag drar norr. 100%. Jolo. Hej och välkommen till Rynsylt. Det är ett väldigt roligt skämt i filmen Spaceballs när det var Jammer Radars. Röv! Och då häller de sylt på en radar så att ja, lite jämn. Det var lite bogey. Och så smakar han på sylten och så bara hallonsylt, det måste vara Lone Star. Men alltså, ja, varför hoppade du inte? Du kan inte se bit. Du är duktig liten boll du. Nu leder jag. Men det tar ju några hål att vänja sig med den här skiten. Check this out. Oh, hold on tight. Hej då. Jag är tillbaka till början. Och. Nej, men rökelsebarn. Nej, men förbannat. Ja, då kommer jag åt rätt håll i alla fall. Ja, jag gjorde det faktiskt inte fingen. Nej, sulhål. Hallå, så. Hallå. Och hej.
Nej. Bogey då? Går det för dig? Nej. Det går inte bra. Bogey. Det går inte så bra. Är det på det här sättet du ska vinna med och köra någon jävla basketboll i golfet? Ha? Stop whining. Stop whining. Jag menar allvar. Är det så här du ska vinna med? Ja. Det känns för... Anna, boll. Så kan det vara. This is not even fun. Vänta du, man skulle kunna... Kanske. Ah. Vågar vi dock? Nej. Du vågade uppenbarligen inte. Spelar jag alltid safe? Nej, fan. Fuling! Fuling. Ja. Vad är det? Nej, gud! Buse! Ja. Okej. Okay. Inte många som vet, men när Whippet gick i nej, men högstadiet så var han känd som busen. Busen, varför petar mig i näsan så ofta? Okej. Okay. That is not true. Det vet oh my god. Jag klarade det första gången utan problem. Men andra gången inte. Där kom du i alla fall över. Det gjorde jag faktiskt. Oh, hej. Nu öppnar sig fönstret här utan att jag gjorde någonting. Det spökar. Har du lagt dina kristaller i rätt riktning? Fan, vad olustigt. Det var faktiskt lite olustigt, måste jag säga. Mm. Vart skulle man du göra är, så ja? Här? Jag har inte... Ja, du är där, ja, okej. Okay. Jag lurar på om man kan göra lite sneak peek. Ja, okej. Okay. Jag hoppar lite sent, tror jag. Förbannat rök. Gick det bra? Hej. Där då, kanske. Exakt så där ja. Fast, lite... fast klara, liksom. Fast rätt. Oj, förbannat. Förbannat, William. Lite så är bättre. Typ så, ja. Stay in life. Stay alive. Bang. Ja. Bajskotte. Han måste äta sin bajskotte. Man måste äta. Det måste man verkligen inte. Ja, gick ju sådär. Jag klarar inte då. Ja. Vi tar den nu, Vibi. Nej, men förbannade rökelseröv. Det är lite nej. Upp. Åh, man kunde inte hoppa över den. Nej, det kunde man inte. Ja, jag får lägga upp den då. Ja. 9. Hur känns det? Det här var ju för att förlora idag då. Det är ju din favoritgren. Förlora. Vi är alltid så glad då. Hold throat. Yay! Nice. Nej, då kommer jag nog förlora. Det här basketboll var ju jävla dumt faktiskt. Ja. Sen är det ju så att mycket kan hända. Förbannat också. Ja, det kan ju lätt. Oh. Annars då? Hamesulla, hallå. Hur ska man... Jag är intresserad, tapskisvin. Ja, men alltså... Okej. Okay. Samma hastighet nu när jag flög över, då kom jag inte ens fram. Nej, tossigt det. Nej, tossigt, det är bra jävla dumt. Hallå? Hallå? Nej, men jag vet inte ens vart man ska. Ska man ner i ett hål? Ja. Ja, men vart är själva hål? Jaha, det är hål. Mitt fet är ett sulhål. Yeah. Förbannade rökelsebarn. Oh, yeah. Yay, 7 strokes! Bruh, jag har inte ens... Det tar du, Sippy. Jag tror på dig. Nej, det har eller gör jag det? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, 8 slag. Ja, det. 10 slagsledning. Ja, mycket kan hända. Ja, fast jag vet inte. Du ska vara jävla dålig för att komma... Ja, men du vet för mig. För inte komma... Ja, jo. Oj. Jag har reaktioner som en gråsten. Men, ja. Jag tror det går. Hepp. Yikes! Bra! Yikes, hur gammal är du? Varför är det inte så från början? Kan man lura på. Det kan man lura på.
Jolo Smaggins! Brrr. Nej, men skit smacka, ner mig. Smacka whack! Har du skit ner den en gång? Det borde jag ha. Då ska du ha avsnittet heta till Figgen sket ner sig. Punkt, punkt, punkt. När han var bebis. Inte? Okej. Okay. Icke det, nej. Är du klar eller? Aj va. Hallå. Jag är lite pro så sett. Är du lite pro? Okej, okay. Säger så. Tiger Woods. Eller det är fel sport. Vi spelar inte golf. Okej, okay, Michael Jordan. Ja, inte kolla nu vad det är för fyra slag. Det är för fem slag. Fyra. Vänta nu. Kanske. Fem. Fem. Kan man hoppa i två? Abra. Och så luta dig! Nej. Rökelse, rökelse, rök. Jag tappar det. Som sagt, kära tittare, jag är ju så att jag brukar förlora det här så att whippet inte blir så lätt. Oh, bra. Snälla, please. Vad? Prata med mig själv, låt mig vara. Nej, inte skulle väl jag. Yikes! Oh. Gammal är du verkligen. Senast jag hade yikes, det var Monkey Island 3. Ja, men, ja okej okay då. Det är som du, det är gammalt. Sluta säga att jag är gammal. Jag har halvvägs till 72. 70-80. Nice. Bra där, figgidig. 72 sa jag. Ah. Icke tur då. Jag är bara halvvägs till 70. Så att, Ja. Det går bra där med. Jag leder fortfarande. Tre slag. Tre slag. Vänta nu. Vart är hörlet? Hur långt riktigt? Rökelsebarn. Whippet. Det var nära. Du tog inte långt försiktigt. Det såg jag. Som ett proffs. Ja, röv! Oj, förlåt. Som ett proffs kommer jag. Jag gjorde samma sak igen. Ja, fan, det här var min loss, kan jag säga. What's the definition of insanity? Jag gör samma sak om igen. Welcome to YouTube. Nej, men jävla... Jag blev sögen. Fan vad jag flög ut där. Nu kan vi bara landa lite. Tack. Varför gjorde jag inte så här från början? Fy fan vad man hade tjänat på det. Jag vet inte ens vart du är. Åtta strokes. Ja, du kan ta det. Jag tror på dig. Inte, jag tror faktiskt inte att jag kan det. Fick jag. Ja, men lite magi. Och lite tur. Och lite flöjt. Ja, oh, förbann. Oh. Du hade inte flyt. Fy fan, vilken oflyt jag har. Vad är det här? Den där är så sjuk för att den är ju verkligen så jävla total random. Kolla vad duktig du är. Ja, kolla vad käften. Det där gick inte bra. Vilken? Så! Tack. Nu är det helvete, snart 10 slag i diffen. Ner till bladet vill jag gå. Det vill du faktiskt. Och så stannar man här, du vet. Vad är det här? Det vet jag inte. Ah? Ja, jag ser inte ett shit där. Ska vi. Okay. Var ska jag ens då? Better shape than short. Oh my god. Och hej. Hej, må god. Det gick faktiskt nästan bra! Inte! Äsch! Ursäkta. Äsch! Men... Oh. Nej! Boll! Men vad i helvete ska den ha? Varför ska jag ha sån oflyt i det här spelet? Varför rullar den vidare som en liten röv? Kom igen då! Åh, lite hårdare bara. Så tar vi det här. Nu gör det här. Lite hårdare. Åh, hej. Hallå så. Oh. Nej! Nej, det här var väl självaste grisig. Kommer jag stråka ut på den här, tror jag. Nej, men! Varför studsar den åt det hållet? Det vet inte jag. Därför är det en blådjävel i vägen! Ja.
död åt alla fucking blådar! Blådar? Gillar du roller blank? Nej, men gud i helvetet! Ja. Alltså seriöst alltså! Ha? Du är jättearg, Chris Whippet. Det hör jag på dig. Alltså det är så jävla... Det är så jävla dumt hopp, det. Hopp! Kula ran out of strokes. Kommer jag studsa i din boll nu? Nej. Fy fan, vilken oflyt. Alltså, seriöst dock. Du tog igen. Ja, det borde ha satt för fucking 6 slag sen. Ja. Då hade du ledat nu. Hatar att det blivit. Ja, det vet jag det. Ja, men jag spoppade ju det. Stanna där, Robin. Stanna där, stanna i tiden. Gå, gå, gå. Jag vet inte. Åh, gud! Jag vet inte, mitt barn. Hallå, så. Där är du. Det gick bra för dig, Kristoffer. Jag borde satt på 2 där. Och hej! Birdie! Ja, som borde jag ah, okay. Men jag missar hålet. Mycket kan hända. Det var 3 slag som diffar. Ja. You keep saying this. Hur var det man skulle slå här då? You gotta bara... have faith, dutt. Ja, men lille vän, din lille blomma. Ja, kan jag fortsätta? Gravityn här dock. Whippet är gravid. Men hallå eller? Varför kan jag inte... YOLO Baggins. Aho. Var ska jag? Kan jag ens fortsätta här? Nej. Full ut stället. Ah, jag kommer stroke utan här. Kan jag, kan du. Jag åker båt. Okej. Hej, hej. Ja, gud. Vad är det? Vilken hållbara käften. Nej, men gud i helvete. Du måste driva med mig. Tur att jag... Hej, hej. Vad sa du? Vad är det? Hallå, hallå. Ja, men... Åka rudibåt. Jag kommer inte upp i det här... Åh, vad snyggt! My god! Ja. Whippet har en tallegrin. Tack så mycket och gärna. Nej, men lilla rökelsebarn! Varför flyter du inte framåt? För att Whippet, han är trött på att trött spela hela, golf. Hela skiten. Men lille Gusten. Jag kommer stråka ut på den här. Nej, och så missar jag hålet. Jag är så fucking trött på detta spelet, Figgen. Gud, vad trött jag är på detta spelet. Och de är förbann... Jag hoppar det! Jag hoppar det! Ah! Fuck! Figgen! Ja. Jag vill inte spela detta spelet mer med dig! Varför inte då? Jag vill aldrig spela detta spelet igen för att det är så fucking buggat! Jag strokade ut! Jag fattar, jag strokade ut! Jag hoppade med bollen men den hoppade inte! Mm. Fucking skitspel! Ja. Men jävlarna som gjort detta spelet borde åka i fängelse! Oj då, det var extremt. Nej, jag tycker att det är totalt sant dock. Jag tycker du är lite orimlig nu, Chris. Käften. Okej, det var kanske lite extremt. Bara lite. Ah! Ja, det där är intressant. Vart är hålet? Vart fan är ens hålet? Det vet inte jag. Vi åker i gilden, Chris Whippet. Ja. Det gör vi. Är det ett hål i alla fall? Det kollar vi in. Fan. Att du klarar att komma ner där dock. Det är ju helt sjukt. Det var inte... Du hoppade ju upp och landade på kanten och rullade ner, Figgen. Ja. Ja. Du måste bara hitta ditt sen. Har inget sen. Det vet jag. Det
heter, för vi ska försöka hitta det. Halleg! Barry! Kom igen då, in i röret. Tjalalalala. In i röret. Tjalalalalala. Det här spelet dock. Det får mig att bli irriterad. You don't say. Jo, det gör jag. Ah! Mitt hål bara försvann framför ögonen på mig. Vi ligger lika krisippigt inför sista hålet. Det är spännande. Det buggade du gjorde. Ja, det gjorde det. Det försvann. Kom igen och sånt här. YOLO. Okej, det gick jättedåligt. Jag funderar på mer om man kan... Bra jobbat, Fige. Tack. Om man kan köra, om man kan hoppa hela vägen över till andra sidan. Säkert. Men... Jag vågar inte. Kulhål! Vet du vad jag menar då? Nej. See if I care. Ja, det där gick inte. Det där, så jag är likadant. Det där hade kunnat gått faktiskt. Lugnt och försiktigt. Vi spelar lugnt och försiktigt. Jolos vägens. Ja, du kommer vinna på den här. Jag har gjort alldeles många Jolos här nu. Oj. Too many Jolos for me. Oh no. Oh yes. Par. Fan vad trevligt. Ja, ah, du är i mål. Ja. Ja, jag är fortfarande här borta. Okej. Okay. Ja. Du, aha. Mm. Ja, jag försökte göra en liten YOLO här. Det där var inte en liten YOLO i bit. Det är en ganska stor YOLO. Jag försökte göra en sån här. Åh, gud. Någon gång borde man ju klara av det där dock. Ja. Men today is not today. Åh. Nej, jag har redan gett upp här, kan jag säga. I have given up. Jag ska sätta den här. Give it up, baby. Bam! Nej, va? Okej. Okay. Baby, give it up. Woo! Och så, hopp! Rätt in i gravity-balen där. Mm. Så blir man gravid. Sicken grej. Gravid with balls. Nej, oj! Det här var inte så tokigt. Det där skulle man kunna göra. Okej. Okay. Tammade ut. Ran of the time. Ja. Kära tittare! Space jamming allvar. Ja. Vad tyckte ni om detta? Figgen gick och vann. Glöm inte att tumma upp klippet. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon eller någon annan dag i något helt annat. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej då!